Hej Liv, läget? Var är Andy? Gissa, han är redan i skolan. Lägg av, Andy, i skolan? Ja, han ville gå till skolan tidigt för att putsa lite på vår redovisning. Ja, äntligen! Han börjar lyssna på mig. Jag visste att jag kunde leda in honom på vägen till framgång. Ja, så han lyssnar äntligen på dig. Det är inte fel att hoppas. Haha, ger upp nu. 80 mot 73, känn på den. Returmatch efter skolan. Såg ni? Såg ni den? Råa styrkan! Hörrni, vänta! Kom igen! Seriöst! Vänta, Mikey! Vill du inte ha ditt vanliga vita bröd med ansjovis, chokladsirap, wasabi-senapsfrön och en pomeransskiva? 100% fosfor, hä? Nej, inte idag, Roland. Det är vår redovisning i naturkunskap. Eller hur, Andy? Jag tar en glassbanan. Vi ses sen, Roland! Ja, ha det så bra nu. Andy Baker. Drake Miller. Jag tror att du har något som är mitt. Snackar om den här? Fånga! Du har det, jag har den! Vi ses, Drake! Jag vill komma hit till lektionen! Ja! Bobby, gör någonting! Hörru, kan du hjälpa mig upp här, okej? Drake? För mer av sånt här, titta på Disney Channel.